Smash burger. Idag, Gillis lagar mat, gör vi en smash burger. Ja, det här är min och Fille, eller Talbäck som ni känner. Hans favorit, min favorit. Och den här blir helt magisk god. Klart vi maler köttet själv. Häng på nu så gör vi smash burger. Vad dricker vi till? Ja, en kall öl, självklart. Det är fredag, världens bästa fredag. Välkomna. Smashed burger som sagt är ju jäkligt trendigt, jäkligt inne. Och vi är ju trendiga och jäkligt inne. Du har ju liksom Zlatan tröja på och grejer. A2C. Ja, A2C. Så att du skickar in faktura sen till Zlatan? Mm. För att det är inte, här är ju inte du gratis. Nej. Nej. Så Zlatan, om du ser det här så kommer du få en faktura från Talbäck Enterprise. Tillbaka till burgarna. Våra favoritgrejer. Vi älskar ju burgare, det gör ju alla. Och idag blir det som sagt smashed burger. Och vi använder de köttdelarna som vi använder idag är högrev och ryggbiff. Är det det mest ultimata? Nej, det vanligaste kanske idag är väl det man gör själv. Att man tar kanske ren högrev bara och gör en högrevsburgare. Men vi hade för liten bit så vi blandade upp det med ryggbiff. Det är ett fint köttslag. Vad ska man tänka på? Ja, det är att köttet ska helst innehålla kanske 20-25, gärna 30% fett. Våra burgare kommer ju inte komma upp riktigt det idag. Men de kommer ändå bli otroligt smakrik. Och varför det ska vara så mycket fett? För att fettet är ju det, är det som sätter smaken. Grill eller steka? Vi älskar att steka, men vi grillar även hamburgare. Men steka är ju att då får du behålla oftast köttsaften. Och speciellt när du gör en smash. Den ligger ju på stekhällen och sen gottar till sig sina egna juice. Det blir ju så jävla gott. Och när vi gör de här nu så kommer vi låta liksom köttet, ska ju, det är ju själva mittcenterkronan. Det är den vi bygger ifrån och sen så har vi lite enkla tillbehör bara. För vi vill ju ändå behålla själva hamburgaren. Alltså det är själva smashburgaren, vi vill ha smaken. Talbäck, du gör din, våran dressing som du får ta över och göra. Du gör en mayo från början och sen så smaksätter du den lite lätt. Våra klassiker. Våran klassiker, och du kommer ju visa hur du gör den sen. Självklart. Ja. Vi använder briochebröd. Mycket, mycket smör i de här. Och vi kommer rosta dem lite på ena sidan. Vi kommer dra lite smält smör. Sen kommer vi steka de här. Sen kommer vi mala det här otroligt fina köttet. Svenskt naturligtvis. Vi kommer skära ner i mindre bitar. Sen kommer vi mala det själv, det som är hemligheten. Och vi kommer köra ganska grovt. Och sen lite bollar trycker vi till på stekpannan. Krydda. Nej, så jävla gott. Och sen lite din dressing, lite saltgurka, lite tomat och lite sallad. Det behövs inget mer. Nej. Och den här amerikanska osten, alltså den vanliga hamburgerosten ska det vara. Det tillhör tycker jag, det blir hamburgare av det så att säga. Vi pratar som vanligt, eller jag pratar som vanligt. Och du bara lyssnar och tycker, fan din pappa är så jävla bra liksom. Självklart. Tack älskling. Nu sätter vi igång lite förberedelse. Vi kommer skära kött, vi sätter igång det, för jag börjar bli hungrig. Jag också, jag är bra. Du har alltid, smashburger, exakt. Nu börjar vi gå med, nu sätter vi igång med förberedelserna. Dressingen, Talbäck. Ja. Du gör den idag. Det är din tur, jag gjorde förra. Ja. Och jag tänkte så här, och det är bra att om du visar, då kan du visa hur jävla enkel den här är. Ja. Och du börjar med att göra majon först. Och sen så kommer vi smaksätta den här majon. Och här i har jag två ägg. Hela ägg kör du, Talbäck? Ja. Du kör hela ägg? Kan man göra det? Ja, man kan göra det. Jag tycker det är så onödigt att hålla på och slänga, vet du, äggvitan. Ja, det är rätt. Det är helt rätt. Det går ju jättebra. För att normalt skulle man säga att kanske att man kör bara med gula, men det går absolut att göra med hela ägg, absolut. Och nu visar vi det att det går. Jag kör lite vitvinsvinäger. Jag går i med 1,5 tesked typ. Sen kör jag lite dijon. Kör lite mer typ än lite mer än hälften. Sådär, nu är vi med Dijonen. Dijon! Vart är det från? Vilket land? Frankrike. Ja, vive la France! Ja, det är det faktiskt. Rätt bra. Mycket bra. Jag tar lite salt. Sådär. Och sen kör jag i med peppar. Två stycken på varje. Två drag på varje? Två drag, ja. Det ser bra ut! Det ser bra ut. Ja. Så, nu när vi är klara med allt i alla ingredienser så ska vi mixa det här. Jag behöver hjälp, pappa. Du hjälper mig lite. Ja, med oljan? Ja, oljan tack. Oljan är då en varmpressad, neutral, i det här fallet rapsolja. Det är väl det jag skulle rekommendera att använda till det här. Yeah.
Vad tycker du farsan? Den smakar som Hellmans och jag älskar Hellmans. Den här är faktiskt ett steg bättre. Den är riktigt god. Konsistensen är där, bra läge. Mm. Majonnäsen, den här skulle vi kunna sälja och djur i skog skulle börja gråta. Men det ska vi inte göra. Vi ska göra så här. Det här är ju halva steget. Ja. Nu ska vi smaksätta det här så vi gör en dressing av det. Så tycker vi hälla upp den till en större skål. Det här är ju som guld den här nu. Ja. Och då vill vi smaksätta den här majonnäsen som vi brukar göra. Och det är faktiskt jävligt lätt. Vi har bara Dijon. Och jag skulle säga att den här mängden vi har nu, det är ungefär 3 deciliter. Det är ganska mycket majonnäs. Men vi gillar ju det. Du behöver det. Jag behöver ingenting. Hur som helst, nu har vi mycket majonnäs och det är bra. Så jag skulle säga att till den här mängden, jag skulle nog prova börja med 2 teskedar Dijon. Dijon. 2. Bra. Vi tycker vi börjar där. Ja. Och sen så går jag med lite ketchup. Här har jag Heinz. Heinz. Är det tysk? Ja, det är domens britsen. Ja, men vi... Ja, vad kan det vara? Någonting sånt där. Och sen, Talbäck, tar vi lite cayenne. Eftersmak, det är... Gillar man tryck, ta lite mer. Gillar man mindre tryck, ta mindre. Lite vitpeppar. Black pepper. White pepper. Ja, men du sa... Så är jag black? Så. White pepper. Och lite salt. Oljan, det är lite olika konsistenser. Den här vill vi ha lite lösare än kanske än just en hel fast majo. Jag skulle säga att vi använder ungefär 2 deciliter. Det här är ju bara för att känna in hur mycket, vilken konsistens du vill ha på majon. Här vill vi ha lite mer som en dressing man lägger på. Då blir det lite lösare. Vill ha haft en hårdare, gå in med mer olja så det blir fastare. Perfekt, Holbeck. Jag också får sked. Mm. Men vilken jävla dressing det här blir. Ja. Tycker den är fantastisk. Den där är klar. Nu ställer vi in den i kylen bara. Självklart. 2 otroligt fina delar. Jag har en ryggbiff. Jag har en högrev. Ja. Och jag tänkte att vi skär ner de här, för de här ska vi mala nu. Och jag tänkte att du kan ju få skära ner den här fina ryggbiffen. En del kan tycka att det är lite onödigt att ha så otroligt fin bit som en ryggbiff och göra hamburgare på. Men vi tycker det är trevligt. Det är jättegott. Och man kan ju använda bara högrev om man vill det, men lite ryggbiff är ju fint. Ja. Ja, det är så vi jobbar. Start cutting the ryggbiff. Ja, för global. Mm. På riktigt. Ja, vill Varför du skulle du för kniv då? Mac. Vill du inte ha den där eller? Nej. Nej. Det är klart att du ska ha Mac. Tack. Här jobbar vi med kvalitet. Global. Nej, det blir inget fel på global. Men vi använder inte det. Nej. Skör ni dem bara lagom portionsbitar. Perfekt. Då kan vi lägga här. Så kan vi blanda dem där lite huller om buller. Så att de kommer lite huller om buller såklart. Ja. Mycket bra. Du. Står det inte Buddha på den här bilden? Nej, det gör på den här. Är det din? Ja, det står B-U-D-D-A. Okej, okay. Ja men då tycker jag att han ska få den där. Buddha, varsågod. Vi är redo för malning. Filip, eller som ni känner han, Talbäck. Ja, ni känner mig. Och min gode vän, KitchenAid. Det är den som kommer hjälpa oss. Den här det är ju en grymt bra maskin. Jag kommer länka den, för den här går över till både bakning, malning. Inte för att jag bakar i hjälmen, men den kan det. Länk in i beskrivning. Grym maskin. Då kör vi. Stoppa dina bitar. Nu har vi målt klart. Det vi kommer göra nu är att vi kommer få de här till bollar. Ungefär runt 150 gram styck. Och när det är klart sen, då kommer vi börja med de här förberedelserna. Skära upp tomat, rosta brödet. Ja, de här grejerna vi behöver till bara. Ja. Och sen när vi gjort det, då går vi till stek, eller till, vad ska man säga? Till ja, det vi steker. Och det vi fräser på de här. Köttet färdigmalt och klart. Ja. Gjorde vi fantastiskt. Då. Vilket samarbete. Sen har vi format till fina bollar, ungefär 150-170 gram styck. Ligger och väntar på stekning. Nu ska vi göra den här lilla förberedelsen. Det som vi behöver göra, det är att liksom pensla brödet med smör. Det är briochebröd som de är jävligt smöriga ändå. Sen ska vi steka dem så vi får yta på insidan. Jag kommer skära upp tomat. Ja. Salladen rycker bara några blad sen när det behövs. Smörgåsgurka. Och sen har vi den här osten. Och sen lägger de en sån här hamburgpapper. Och vill man ha pommes frites till så har vi gjort det. Så kan man ha det till. Jag vet inte om jag vill det, men man kan äta om man vill ha. Det serveras. När vi rostar brödet så gör vi det i en vanlig panna. Ja. Och du har ju liksom smörat med så fint. Då tar man bara 2. Het panna.
Ja. Rätt? Ja, det är, man ska inte ha kallpanna. Nej, man ska inte ha kallpanna. Lägg ner den där. En av varje är ju trevligt, vi kör här i omgångar. Det är bara så att de får en trevlig yta. Då är de så här mjuka på utsidan och lite krispiga på insidan. Det är så jävla bra. Jättefina. Riktigt het häll i det här fallet. Går ju säkert bra med en panna. En gjutjärnspanna är ju fantastiskt. Men jag hade ingen gjutjärnspanna, men jag har ju en gjutjärnskäll. Använder den. Tar min burger. Eller inte riktigt den, men nej. Lägger ner den. Och smash. Smash it on. Faktiskt, och det enda vi behöver från här, det är salt och peppar. Nu börjar den här början bli klar. Då går jag och förbereder brödet och de här goda tillbehören. Ta bara min lilla goda burgare. Lägg den här på salladen. Otroligt vackert! Dressing, bröd i botten, dressing, sallad, börja med ost. Tomato. En liten tomato. En liten gurka. Locket på. The smashed burger is klar. Yes. Och om inte den här enkla godsaken kommer smälta era hjärtan, så kommer den smälta era kranskärl. Nej, så kan man inte säga. Den här är fantastisk. Den är helt galet god. Ska vi hugga in? Ja, tack. Mm. Men jag måste ju få smaka. Det är min burgare också. Mm. Det är magi. Det är magi mellan två brödskivor. Så blir det magi. Ja. Man maler, man vet exakt vilken del man maler ner. Det här är så jävla gott. Och så jäkla enkelt. Och kombination med saltgurkan, söttomaten. Behöver inget mer. Sen har jag ju en burgare till som sagt. Som jag har, tycker jag, fulländad med lite chili och lite karamelliserad lök. Och den finns faktiskt i min bok. Men den kommer jag göra senare. Det här är när vi har lite bråttom och det är bara grabbarna hänger lite och man... Visst, den är ju helt magisk. Mm-hmm. Det är svårt att slå den här början. Ja. Det här var allt, mina damer och herrar. För den här fredagen. Världens bästa fredag. Det är ju faktiskt... Vi ska tala om att du är ledig idag. Då kanske ni kan lista ut vilken dag på vilken vecka i alla fall. Mm. För ni ser vad ljust och fint ute. Och vi har gott om tid hela kvällen. Ja. Let's dance. Let's och bara njuta. Let's dance. När ni kollar på det här nu, det här klippet, så kommer jag precis att landa från New York. Då har jag varit där en vecka. Och där ska jag ju naturligtvis utforska hamburgarna såklart. Och jag tänkte att jag kommer filma från något av de här snabb check and check eller in and out eller någonting där. De kommer i alla fall försöka prova deras burgare och filma lite därifrån. Gillar ni när ni ser, en tumme upp för mig och Talbäck. Vi kommer tillbaka garanterat mer i sommar, står du ute och jobbar som fan. Kul. Pizza, allt möjligt kommer bli. Är ni inte prenumeranter, blir det. Helt klart, det kan vara värt. Det kommer komma mycket bra grejer framöver. Nu tar vi fredag kväll, får ni också göra. Så hörs vi, Talbäck. Jag får göra en till börja för när det är snart slut. Vi hörs. Hej då. Fan, vad du käkar burgare alltså. Det är smash burger. Emma, ska jag börja det? Det kan smaka lite av tid. Jag går och gör en till. So right.